har tagit oss in i gymmet där vi hittar Ted Britten, som ju inte har varit på is på ett tag. Varför till att börja med? Ja, det har varit en skada som har hämmat mig från att göra allt det som man behöver för att spela match ute på isen. Men Ted Britten är igång igen och är redo för Oskarshamn hemma på fredag i avslutningen av grundserien. En annan som är i form, Daniel, så bra ut du? På gymmet? Ja. Ja, det tror jag inte, men okej. Okay. Vad tyckte du, Ted? Nej, det var lite pinsamt. Du säger det som alla andra tänkte kanske. Ja. Du är den parallella med fotbollsallsvenskan. Nej, men man ställer av en tredjedel av fotbollsallsvenskan på 2,5 veckor. Det är ju ett helt galet schema. Man undrar ju om det går att prestera under de premisserna. Ni vill ändå spela en hockey som är rätt aggressiv och mycket fart och så. Orkar man göra det när det är så tätt mellan matcherna? Ja, alltså mycket när det är så tätt mellan matcherna, så kommer man in i ett helt annat matchtempo också. Och är man in i det matchtempot och har det flowet i sig, så är det inte så svårt. Tar man hand om kroppen ordentligt så ordnar det sig. För alla är så pass tränade så att det blir inga problem.